Ai, Dennis, kom hit och lyd till domma. Ai, Dennis, vi må ju avlyde domma. Oj, Dennis, han är väldigt sträng, den domman. Men herr Nilsen, jag tacklade ju inte min motspiller. Jag bara ramlade för det jag löp. Och som du vet händer det så väldigt lätt. Du vet lika gott som jag att man inte kan dytta till sin motståndare om man faller eller om man snubblar. Gjorde du väl galt? Aj, Dennis, skyller på att du fanns. Oj, Dennis, du bör hålla hodet ditt kallt. Hvordan skal jeg gjøre det da? Jeg måtte jo løpe for å få tak i ballen, og ballen pleier ikke å krype frem i sneglefart akkurat. Ja, men snill, Dennis, forstår du ikke? Eller må jeg kanskje lese spillereglene for det? Husk at dømt er dømt. Vi må jo avlyde dommer.